Ja, nu ska vi lära oss att hantera formler. Dels att skriva formler och räkna lite när vi utgår ifrån formler. Så jag har en uppgift här som vi ska lösa. Att hyra en bil en helg kostar 1000 kronor. Du får även betala 20 kronor per kilometer. Och uppgiften är att ställa upp en formel för kostnaden som vi kallar för K då. Ja, nu ska vi alltså skriva en formel här. Och vi ska beräkna vad det kostar att hyra den här bilen och då vill vi att kostnaden ska betecknas med ett stort K. Så skriver jag K är lika med, alltså kostnaden är lika med. Och vad kostar det att hyra bilen då? Jo, först kostar det 1000 kronor. Oavsett hur långt vi kör. Som jag bestämmer för att hyra en bil så kostar det 1000 kronor. Och sen får jag plussa på då priset för den sträckan som jag har kört. Och då kostar det 20 kronor per kilometer. Så det blir 20 gånger. Och antalet kilometer, det vill vi hålla lite öppet här för vi vet ju inte riktigt hur många. Så då kallar vi det för x. Och då brukar man skriva vad x betyder då. X är lika med antal kilometer. Då vet vi ju vad x betyder. Så det här är faktiskt vår formel nu då. K är lika med 1000 plus 20x. Och det där gångertecknet behöver man ju faktiskt inte skriva, man kan ju skriva ihop det. Kostnaden alltså är lika med 1000 gånger 20x och x betyder antalet kilometer. Ja, nu ska vi använda den här formeln och räkna ut någonting. Och då är frågan, hur mycket kostar det att hyra en bil och köra 22 mil? Ja, då har vi vår formel så vi utnyttjar den. Vi ska beräkna kostnaden och kostnaden är ju lika med 1000 gånger 20 gånger, nej förlåt, här ska det vara 1000 plus, jag får bli fel där. Och antalet x då, det betyder antalet kilometer. Ja, 22 mil, det är lika med 220 kilometer. Så istället för x här sätter vi in 220. Och så får vi räkna ut då. Nu kan vi skriva K är lika med 1000 plus, så tar vi 20 gånger 220. Det blir 4400. Miniräknare naturligtvis får man göra. Och prioriteringsregler, då ser vi att vi ska räkna ut multiplikation innan vi plussar ihop någonting. Och så kan vi få fram vad K blir då. Det blir ju 1000 plus 4400, så det blir 5400. Så här är svaret. Svar. Det kostar 5400 kronor. För det var precis det, kostnaden är lika med 5400. Så man byter ut de bokstäverna. En sista grej bara, ska vi bli en ganska kort video hoppas jag. Om vi hade det här, 1000 plus 20x. Det här kallar vi för uttryck. Det jobbar vi med för några veckor sedan. Och nu har vi istället då K är lika med 1000 plus 20x. Och det här kallas vi alltså för formel. Så en formel, då har vi ett lika med tecken och vi har en viss bokstav vad det här betyder. Men det här uttrycket, det är faktiskt ett uttryck för vad det kostar att hyra bilen. Men formel, det ska vara ett lika med tecken och en annan. Då har vi ofta två olika bokstäver eller variabler som vi kallar dem. Så.